Ja, nu har det hänt något här ute. Vi får gå och kolla på datat som kommer in. Här är ju en rejäl skakning. Det är lite svårt att se vilken station. Ja, vi har faktiskt jordbävningar. De är inte så stora de flesta, utan det som vi mäter är mycket små skalv. De är faktiskt mellan 0 och 1 i magnituden, alltså Richterskalan. Men vi kan ha skalv ända upp mot magnitud 5. 5,4 är det största som vi är helt säkra på som skedde utanför Kosteröarna 1904. Och den jordbävningen var så pass stor så att det skakade hela södra centrala Sverige, Norge, hela Danmark. Och den kändes, påstås det, hela vägen bort till Sankt Petersburg. Och det är ett par olika områden där det har mest aktivitet. Dels runt Vänerområdet och sen längs Norrlandskusten och så högt upp i Norrland längs de så kallade postglaciala förkastningar. Gamla stora jordbävningar sedan istiden. Trots att Sverige ligger långt ifrån en platt gräns så är det ändå platttektoniken som driver på jordbävningarna i Sverige också. Vår närmaste plattgräns är den här mitt ute i Atlanten där Nordamerika fjärmar sig från Eurasien med ungefär 4 cm per år. Den rörelsen sätter upp krafter också inne i den svenska jordskorpan som gör att vi får jordbävningar, spänningarna ökar och det är någon spricka då där friktionen inte riktigt orkar hålla emot längre. Och får man en snabb rörelse så har vi ett jordskalv. Mätinstrumenten idag mäter vertikala rörelser, nordsydliga horisontella och östvästliga horisontella rörelser. Och nu står ju sensorn här på golvet så att om vi gör en jordbävning så ser man väldigt tydligt de vertikala rörelserna som blev då när jag rörde mig här. Och så lite horisontella också, åtminstone på den som är riktad mot mig. Det här är vårt svenska nätverk av mätstationer, ända från Torneträsk ner till söder om Lund i de röda färgerna. 68 permanenta mätstationer, men vi tar också in data då från mätstationer dels runt om Norden och norra Tyskland och Baltikum, men även ungefär 250 mätstationer från resten av världen för att kunna snabbt lokalisera också stora jordbävningar runt om i världen. I Hälsingland har vi observerat nu de senaste 20 åren ett stråk av jordbävningar som inte riktigt bär sig åt som vi hade tänkt oss. Vi vet att vi har aktivitet längs Norrlandskusten, men det här stråket går nästan 45 grader mot kustlinjen från Arbro ut över kusten norr om Hudiksvall. Och vi vet inte varför de är där. Vi ser inga stora deformationszoner i geologin till exempel. Och vi undrar, kan det vara här också vara en sån här postglacial förkastning, alltså en jordbävning som skedde efter vid istidens slut och som fortfarande är aktiv. Men vi ser inget på ytan, så vad vi vill göra nu är att undersöka hur djupa är de här skalven, precis vilka rörelser är det på skalven och vad kan vi förstå, vad är det som driver skalven och hur djupt ner i jordskorpan sker de? Finns det ett plan där från någon gammal större jordbävning eller är det här bara en diffust stråk av skalv helt enkelt. Det ska vi försöka ta reda på under de närmaste 3 åren. Nu har vi alltså installerat 13 temporära mätstationer i Hälsingland. Det gjorde vi i somras och i början på hösten. Som nu levererar data så att vi kan se i realtid vad som händer där. Och förhoppningsvis får vi in så pass mycket data så att vi kan verkligen förstå varför vi har den här aktiviteten i Hälsingland.